Publik nyckelkryptering uppfanns av Whitfield Diffie och Martin Hellman i det legendariska papret New Directions in Cryptography. Det här papret presenterades på konferensen i Ronneby i Sverige. IEEE anordnade konferensen i Ronneby i Sverige mellan den 23 och 25 juni 1976. Det här var något som världen hade väntat på i tusentals år. Allt sedan man införde kryptering av olika slag har man velat undersöka i hur kan man leverera den initiala nyckeln till någon. Hur kan man berätta en hemlighet för någon annan över en osäker kanal? Lösningen på det här problemet fanns i detta paper som producerades av Whitfield Diffie och Martin Hellman. Det här systemet bygger på att man har inte en nyckel som man har i symmetriska fall, utan att man har istället två nycklar. Den ena nyckeln kallar man för publik nyckel. Den publika nyckeln använder man för att kryptera data. Man har dessutom en privat nyckel. Den privata nyckeln används framförallt för att dekryptera data. Den publika nyckeln delger man så många personer som möjligt, därför att alla personer som har din publika nyckel kan skicka hemliga meddelanden till dig. Din privata nyckel å andra sidan lägger man i bakfickan och berättar aldrig för någon. Så här ser det ut när man krypterar med publik nyckel. Alice ska i det här fallet skicka ett hemligt meddelande till Bob. Sändaren av det här meddelandet tar reda på nyckeln till mottagaren av det här meddelandet. I det här fallet har Bob sin publika nyckelring. På Bobs publika nyckelring återfinns Bobs alla kompisar. Bobs kompisar är de som Bob kan skicka hemliga meddelanden till. Bob äger den publika nyckeln till Joy, Mike, Alice och Ted. Om Bob nu ska skicka ett hemligt meddelande till Alice, ser Bob till att ta fram Alice publika nyckel. Alice publika nyckel används för att kryptera ett meddelande till Alice. Detta meddelande kan nu skickas ut i etern. Observera nu att när detta meddelande färdas på internet eller vilket nätverk man nu använder sig av, så kan vem som helst snappa upp detta meddelande. Den enda däremot som kan läsa meddelandet är Alice. Detta kan Alice på grund av att Alice är den enda involverade i det här som kan sin privata nyckel. Alice privata nyckel är den enda nyckel som kan dekryptera ett meddelande som blivit krypterat med hjälp av Alice publika nyckel. Alice publika nyckel och privata nyckel hänger matematiskt ihop. Alice använder sin privata nyckel för att dekryptera meddelandet och kan då läsa klartexten. Det finns ytterligare en aspekt av publik nyckelkryptering som också används. Inte nog med att man kan kryptera meddelanden till människor, man kan dessutom autentisera sig med hjälp av publik nyckelkryptering. Det hela bygger på att endast korrekt person kan sin privata nyckel och att den privata nyckeln och den publika nyckeln matematiskt hänger tillsammans. Om Bob vill autentisera sig själv gentemot Alice, så tar Bob sin privata nyckel och krypterar ett meddelande med den här. Därefter skickas meddelandet iväg till Alice. Alice har en nyckelring bestående av Alice kompisars publika nyckel. Alice plockar ut Bobs publika nyckel
och dekrypterar texten. Om nu således texten blir i ett klartextformat och läsbart är det alltså Bob som har skickat detta meddelande. Anledningen till att Alice kan vara säker på att det just är Bob som har skickat detta meddelande är att ingen annan än just Bob känner till dens privata nyckel som tillhör Bob. Ett mycket välanvänt exempel på asymmetrisk kryptering är RSA. RSA är en krypteringsteknik som har skapats av Rivers, Shamir och Alderman 1978. RSA är vad Diffie-Hellman egentligen borde ha blivit. Diffie-Hellmans paper presenterade grundidéerna. Dessa grundidéer byggdes vidare på av RSA-gänget och dessa resulterade i en kommersiell produkt som är mycket, mycket väl använd. Av alla asymmetriska system som finns torde RSA vara det mest kända på marknaden idag. När man ska använda sig av RSA-kryptering börjar man med att skapa nycklar. Detta gör man genom att välja två stycken stora primtal, vi kallar dem för P och Q. Med stora primtal menar jag siffror som är åtminstone så pass stora att de innehåller 100 siffror långa, det vill säga två mycket stora primtal. Vi beräknar sedan N som P gånger Q. Efter detta väljer vi ut ett tal E som är ett så kallat relativt primtal till P-1 gånger Q-1. Efter detta väljer vi ut en nyckel D som uppfyller funktionen E gånger T. E gånger D är lika med 1 modulo P-1 gånger Q-1. Efter det här har blivit genomfört har vi skapat oss en publik nyckel som är teckenkombinationen E och N. Och en privat nyckel som är teckenkombinationen D och N. Nu ska vi ta ett exempel på hur det här kan gå till. Vi väljer ut två stycken stora primtal P och Q. Därefter multiplicerar vi dem och får talet N. Vi hittar två nummer E och D som uppfyller den här funktionen och får två stycken nycklar. En publik nyckel EN och en privat nyckel DN. Om vi nu vill skicka ett hemligt meddelande så gör vi på det här sättet. Vi tar vårt meddelande upphöjt till E. Därefter tar vi modulus N på detta meddelande. Detta ger oss en krypterad text C. C kan vi nu skicka till mottagaren. Mottagaren tar emot den här krypterade meddelandet C och använder sin nyckel för att beräkna följande. C upphöjt till D modulus N. Detta kommer att ge oss ett meddelande samma som det som skickades från början. Jag tänkte vi nu skulle ta och titta på hur den här krypteringen och nyckelskapandet går till i verkligheten. Det första vi gör är att skapa oss våra nycklar, därefter ska vi skapa våran krypterade text och därefter ska mottagaren ta reda på vår publika nyckel och beräkna texten där i. Vi börjar med att skapa nycklar. Vi väljer två primtal, 5 och 11, multiplicerar dessa med varandra och får 55. Vi räknar ut p-1 gånger q-1 och får 40. Därefter så hittar vi två stycken tal E och D. Jag har sparat oss lite tid genom att ange talen till 3 och 27. Det här ger oss en publik nyckel som är 3,55 och en hemlig nyckel som är 27 och 55.
Vi går vidare och nu ska vi kryptera ett meddelande. Det jag önskar skicka till mottagaren är 13. Alice, som då ska skicka det här meddelandet, tar reda på Bobs publika nyckel. Den publika nyckeln var 355. Därefter sätter Alice igång att göra lite beräkningar. M upphöjt till E modulus N, det vill säga 13 upphöjt till 3 modulu 55. Det blir 2197 modulus 55, vilket ger oss den krypterade texten 52. 52 kan vi nu skicka till Bob. Bob är mottagare av det här meddelandet. Bob tar emot det här krypterade meddelandet 52 ifrån Alice. Nu ska Bob ta reda på vad klartextmeddelandet var. Bob använder sin hemliga nyckel 27 för att beräkna följande. 52, det var det som Bob fick ifrån Alice. Upphöjt till 27, som är Bobs hemliga nyckel, modulus 55. Den här beräkningen ger 13. Bob kan alltså läsa meddelandet 13 från Alice. Observera nu att vem som helst kan snappa upp det här meddelandet. Det enda som krävs för att kunna läsa klartexten är talet 27. Och talet 27 kan endast Bob, därför att 27 är Bobs hemliga nyckel. Jag har en del rekommenderad läsning på det här kapitlet. För en intresserade har William Stallings gjort en mycket god bok i ämnet. Det allvetande oraklet inom kryptering och datasäkerhet, Bruce Schneier, har dessutom skrivit en ganska spännande bok som heter Secrets and Lies, Digital Security in a Networked World. Den är väl värd att läsa. Som ren facklitteratur eller skönläsning, välj själva, så kan jag absolut rekommendera den sista boken på listan här. Simon Singh har skrivit en legendarisk bok som heter Kodboken. Kodboken är en mycket spännande bok som tar upp kryptering i historien, hur Enigma-maskinen fungerar, historien runt Enigma-maskinen, publik nyckelkryptering och allt annat som hör ämnet därtill. Mycket spännande böcker finns det alltså inom detta område. Och med detta vill jag tacka för mig och hoppas att ni har lärt er något idag.